sex, sju, åtta, nio, tio, elva. Så här säger vi jag vet inte om ni ser, jag skriver här. Kvart över. Kvart över. Och den är 5:30. Och den är 12:30. Den är 5:30. Den är 20:00. Och den är 20:00. Den är 20:15. Den är 10:50. Den är 11, förlåt, 10:05, inte 11. 5:00. Och den är 5:00. Den är 10:00. Så. Så ni ser att vi använder ordet över på den sidan. Så det är över, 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 över. Bara här. Bara här säger vi i. Så en halv. Och på den sidan säger vi i. Men bara den säger vi över. Men den är i, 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 i. Så. Så de är i och de är över. Men den är i och den är över. Så 5:30. Men 5:05. 5:30, 5:05. Men den är 5:00, 10:00, 15:15, 20:00. Och den är 20:00, 15:15, 10:00, 5:00. Okej. Vad är klockan? Vad är klockan? Klockan är 11. 11. Eller 23. Vad är klockan? Klockan är 5:05. 5:05. Vad är klockan? Klockan är 10:50. 10:50. Vad är klockan? Klockan är 10:45. 10:45. Vad är klockan? Klockan är 20:11. 20:11. Vad är klockan? Vad är klockan? Titta på den. Så klockan är 5:30. 5:30. Inte 5:30. 5:30. Vad är klockan? 11:30. 11:30.
skadeklockan. 5:30. 5:30. Och vad är klockan? 20:12. Vad är klockan? Kvart i tolv. Vad är klockan? 10:10. 10:12. Vad är klockan? 5:12. 5:12. Och vad är klockan? Den är 12. Så vi vet att den är 12:15. Här är det 12:15. Här är den 12:30. 12:30. Och här är den 12:30. 12:30. Mm. Ja. Så jag vill att ni ska träna lite på klockan. Så till exempel... Vad är klockan nu? Den är 12:20. Och vad är klockan nu? Den är 12:01. 12:01. Vad är klockan? 10:02. 10:02. Vad är klockan? 10:01. 10:01. Och vad är klockan? 13:45. 13:45. Vad är klockan? 13:45. 13:45. Vad är klockan? 12:55. 12:55. Och vad är klockan? 13:55. 13:55. Så. Suddar jag den. Nu är vi klara med klockan. Mm. Nu ska vi titta på ordningstal. Ordningstal. Till exempel, i vilken ordning kommer den på första plats, eller andra plats, eller tredje plats? Så vi skriver 1, 2 punkter och sen A. Den betyder första. Så när jag skriver så, det betyder första. Första. Första betyder nummer ett. Och den betyder andra. Andra. Och här har vi ett E. Så den är tredje. Så till exempel, ni ser, den slutar på A. A, så vi säger första. Andra, men den slutar på E, så vi säger tredje, fjärde, femte. Mm. Okej, hur säger vi den?
och den. Hur säger vi den? Och hur säger vi den? Ja, vi säger... Så vi måste tänka, okej, när ska jag säga första och när ska jag säga ett? När måste jag säga andra och när måste jag säga två? Vi tittade på räkneord innan, till exempel jag har ett barn. Jag får inte säga jag har första barn, det är fel. Eller till exempel, jag köper två pennor. Jag får inte säga jag köper andra pennor, det är fel. Vi ska titta på exempel när vi kan säga. Till exempel, Jonas, det är namn på en pojke. Jonas kom på första plats. Så om vi tittar här, det finns tre pojkar. En pojke, här är en annan, här är en annan. Han heter Jonas, han heter Ali och han heter Mikael. Så Jonas, han kom på första plats. Han vann en tävling, kanske spelade fotbollsmatch. Och han kom på första plats. På engelska, first place. Ja, på arabiska, the jaiz al-ula, awwal wahda yani. Vi tittar på Ali. Ali kom på andra plats. Mikael på tredje plats. Så där är lite exempel om den. Vi kan också se mer exempel. Till exempel, vi har prov eller test den fjärde veckan. Så om vi tittar på kalender här. Den är vecka 1, vecka 2, vecka 3. Och den är fjärde, så första, andra, tredje, fjärde veckan. Fjärde veckan, på engelska the fourth week. På arabiska rabar. Så det är samma på engelska och samma på arabiska. Så ni kan tänka lite så. Det är kanske också samma på tigrinja, jag vet inte. Och andra språk. Mer exempel. Sara är den femte personen i kön. Okej, Sara, hon väntar här. Hon väntar, hon är den femte. Den är inte Sara, det är den första, andra, tredje, fjärde, femte. Här är Sara, den femte. Sara är den femte personen i kön. Kön betyder när många människor väntar en efter en efter en för att göra någonting. Den femte personen i kön. På arabiska khamis wahda för intidar mal, ja,
på engelska the fifth one in the queue. Vi använder också ordningstal när vi pratar om våning. Våning. På arabiska tabak. På engelska floor. I en lägenhet till exempel. Jag bor på 8:e. Jag bor på 8:e våningen. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Här. Jag får inte säga jag bor på 8:e våning. Eller jag bor på 3:e våning. Jag måste säga jag bor på 1:a våningen. Eller jag bor på 2:a våningen. Jag bor på 3:e våningen. Jag bor på 4:e våningen. Så vi måste tänka, aha, okej. När jag måste berätta om våning i lägenhet, då måste jag använda ordningstal. Ordningstal till lägenhet, våning. Vi ska titta på lite mer exempel. Elfte. Elfte. Tolfte. Tolfte. Trettonde. Trettonde. Fjortonde. Fjortonde. Femtonde. Femtonde. Sextonde. Titta. Den. Jag får inte säga sjettonde. Jag säger den är 6:e. 6:e. Men den är 16:e. Och den är till exempel 7:e. Men den är 17:e. 18:e. 19:e. 20:e. Vi ska titta på mer exempel. Till exempel, han fyller år. Vad betyder fyller år? Till exempel, jag är 32 år nu. Jag fyller år i november den 22. Den 22 november, jag blir 33 år gammal. Jag är 32 år gammal nu och jag fyller år den 22 november. Jag blir 33 år, så ett år mer. På engelska birthday, my birthday. På arabiska id milad, fyller år. Han fyller år den 12 februari. Aha, okej. Okay. Så vi vet att vi måste använda ordningstal med datum. Med datum. Så till exempel jag. Jag. Fyller år den 22, den 22 november. Punkt. Så jag kan inte säga jag fyller år den 22 november. 22, det är fel. 22, det är räkneord. Men 22, den är ordningstal. Så jag måste tänka, okej, datum, ordningstal. Till exempel, när fyller du år? Du kan säga, till exempel, Mohammed fyller
måste skriva den. Den, till exempel 15, den 15 oktober. Så 15. Jag får inte säga 15 oktober. Jag måste säga 15 oktober. Eller till exempel, vilket datum är det idag? Så det är den 7 november. Den 7 november. Eller jag kan också skriva så. 7 november. Inte 7 november. 7 november. Eller det är den 10 september. Det är den 13 mars. Mm. Så vi använder den med datum. Med datum. Det är mycket viktigt. Datum. Och våning. Våning. Jag bor på 5:e våningen, till exempel. Mm. Så. Jag suttar nu. Till exempel, hon fyller år den 17 april. För april, det är datum, så jag måste säga ordningstal. Ordningstal, 17. 17. Här har vi mer. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Så jag fortsätter. Okej. Till exempel, jag har ett möte den 31 mars. Så ni ser, mars, det är datum. Så jag måste säga 31. Jag får inte säga 31 mars. Det är fel. 31 mars. Rätt. Okej. Nu ska vi titta. Lite frågor nu. Nu pratade vi om, dagar, månader, årstider, klockan, räkneord och ordningstal. Mm. Så nu ska vi göra ett lite frågor här. Skriv rätt årstid. Årstid. Är det vinter?
årstid. Löven faller på marken. Det är höst. På hösten faller löv från träden på marken och de blir gula och röda, olika färger. Snön smälter och blommorna slår ut. Så snö, den smälter och blommorna slår ut. Blommor kommer fram. När? Vilken årstid? Det är vår. Vår. Okej. Vi badar och solar. Badar och solar. Det är sommar. Det är mörkt och kallt. Mörkt och kallt. Det är vinter. Vinter. Så här har vi de fyra årstiderna. December. Vilken månad efter december? Januari. Januari en månad efter december. Vilken dag kommer efter tisdag? Vilken dag kommer efter tisdag? Onsdag. Onsdag kommer efter tisdag. Det är helg. Lördag till. Lördag till. Till söndag. Söndag. Så lördag och söndag, det är helg. Så från lördag till söndag. Det är vardag, måndag till fredag. Det är vardag, måndag till fredag. Så vardag betyder måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Så från måndag till fredag. Vardag. Räkneord eller ordningstal med bokstäver. Så ska jag skriva 1, 2, 3 eller ska jag skriva första, andra, tredje med bokstäver. Så jag måste skriva den, inte nummer. Hanna är år gammal. Hanna är
34. 34. Jag måste skriva den. Han är 34 år gammal. Så ni ser, jag skriver den med bokstäver. Och den, det är räkneord. Inte ordningstal. Okej. Sofia bor på våningen. Sofia bor på våningen. Sofia bor på sjunde våningen. Så sjunde, den är ordningstal. Ordningstal. Jag berättade att våning måste vi skriva med ordningstal. Lars är namn på en pojke eller en man. Lars fyller år den oktober. Lars fyller år den 5 eller 5:e. Femte. Den är datum. Datum skriver jag med ett ordningstal. Den 5 oktober. Johan har barn. Johan har ett barn. Det är räkneord. Okej. En bulle. Jag äter en bulle. Den kostar kronor. Den kostar 25 kronor. Så den är den är räkneord. Sidra bor på våningen. Sidra bor på sjätte våningen. Sjätte våningen. Så den är ordningstal. Suddar den. Okej. Skriv datum med bokstäver. Ordningstal den 21 september. Och år. 20. 111. 2011. Jag ska berätta om år nu. Årtal. Så vi kan säga 2011. Vi kan också säga 2011. Så till exempel, jag kan säga 2017. Jag kan också säga 2017.
eller till exempel 2005 eller 2005. Eller till exempel år 2000 eller år 2000. Så jag kan säga 2000. Eller 2000. Så den eller den. Samma. Samma. Okej. Men hur säger vi dem? Till exempel den säger vi 19. Först den. 19. 100. Sen säger vi 100 här. 19. 100. Och sen säger vi den. 99. Så 99. Nio. Så vi säger först den, 19, sen 100 och sen 99. Den. Så till exempel 19, först den, sen säger vi 100 och sen säger vi den, 1903, 1903, hur säger vi den? Vi säger först den. 19. Sen skriver vi 100. Och sen säger vi den. 1900. 82. 82. 1982. Vi säger först den, sen skriver vi 100 och sen säger vi den. Så till exempel, jag suddar nu. Jag skriver det datumet, det är den. Andra, den andra december. Den 2 december 1999. Så, det är ett ord. Nu säger jag den. Jag skriver den 3. Så titta ordningstal. 2, 3, 21, ja. Den 3 och sen namn på månaden. Den 3 januari. Eller 2016. Så.
suddar nu. Vad är klockan? Skriv med bokstäver. Så jag måste skriva. Vad är klockan? Klockan är... Klockan är... Halv nio. Vad är klockan? Ja, vi kan skriva halv nio på morgonen. Punkt. Klockan. Kvart. Över. Kvart över. Två. På natten. Klockan är kvart över två på natten. Vad är klockan? Klockan är 5 över 7. Vad är klockan? Klockan är 10 i 10. Nej, 10 i 11, förlåt. 11. 10 i 11. På förmiddagen. Klockan är 10 i 11 på förmiddagen. Så. Så, nu var det slut. Så du kan träna nu. Träna på årstider, träna på dagar, på månader, på datum, räkneord, ordningstal, klocka. Och vi ses nästa gång.